Hallå, hallå gott folk! Det var länge sedan sist. Länge sedan jag gjorde en video, länge sedan jag spelade in någon låt. Men, nu är jag tillbaka igen. Hörrni, jag har funderat lite grann. Vad tycker ni, ni som tittar? Ska jag även börja göra engelska låtar på den här kanalen? Skriv en kommentar här under. Vad du tycker. Nu är det så här, idag ska jag köra en låt av Mikael Wiehe. Keops pyramid, den spelades in i original av Hoola Band Hoola Band som ju Mikael Wiehe var med i. Jag är en av dem som slavar på kung Keops pyramid, och det är vi som jobbar nere vid foten. Vi sliter och vi svettas för att inte tappa tid, och det är synd om de som inte fyller kvoten. Har man en gång kommit hit blir man aldrig mera fri. Om man slutar här så slutar man i gropen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Bakom 15 dubbla regler, bakom 15 dubbla lås, håller rikedomen hov i maktens salar. Där finns ingenting som hotar, här finns ingenting som stör. Här är tankarna och rummen lika svala. Och om någon måste dö, eller några ska ha spö, finns det andra som kan verkställa besluten. Hit hörs aldrig ångestropen eller tjuten. Men när natten blir lång brukar vi sjunga en sång som de som styr oss kan höra i vinden. Om ett folk som levde en gång, som skulle bygga ett torn, som skulle räcka ända upp till himlen. Men ju högre man kom, ju mera skit där uppe ifrån de andra. Och till sist blev tornet så högt att de där uppe och nere inte längre förstod varandra. Så det verkar som om i varje tid och i alla sorters folk finns några som vill skapa pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som lever nedanför dem lider. Men om de där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla de som ger dem mat, ska pyramiderna till sist bli deras grav. Tack för att du har kollat! Gillar du den här videon, då tycker jag att du ska klicka tummen upp. Gillar du den riktigt mycket, prenumerera på min YouTube-kanal.